förlorad generation. Är vi söner och döttrar till utbrända föräldrar som går samma öde till mötes efter en enda vända? Om vi hör en alarmton, trycker vi då alltid på snooze? Är vi en sovande generation? De före oss skrek revolution. Om vi gör det, gör vi det då bara för att det låter coolt? Man kan alltid säga samhällets fel. Är det lindriga ursäkter? Är det hur vi använder det? Det är så vi lever, så lärde vi leken. Med stress, ta koll på sig, strävan efter bekvämligheten. Låtsas som att det blir nederbörd i väderleken, trots att det inte särledes tungt. Händer inget rastlös, händer något stressad, händer något kraftlös, händer inget väntande. Nej, vi byggde inte Sverige, men det är vi som ska ersätta den flagnande färgen. Är det vi som är det? Är vad de talade om fiktivt? Sträck på dig! Är vad de talade om ditt liv? Då bara sträck på dig! Är vad de talade om fiktivt? Sträck på dig! Är vad de talade om ditt liv? Då bara sträck på dig! De har alltid något att hacka på, men glömmer bort. Förlorade generationer, det är under luppen. Och där blev vi granskade, de är det sunda förnuftet. Media, politiker, de spekulerar. Ingen jobb, vi flyter plugg, för på lånet kan man ju nästan leva. Låt oss bli akademiker i denna hårda tid, men att utbildning ger jobb per automatik. Den tiden är förbi, vi ser hur det blir. Skolbänken lärde oss alla fall vår matematik. Av socialbidragstagare, vi är 30%. Då är enbart de födda mellan 80 och 85. Tredjedelen av oss ingen jobb på 2000-talet. Sen resten av det delvis bekostat av staten. Låt oss summera, jag ser inga paralleller mellan att leka och leva. För livet är visst en bitch, men det är något vi inte kan missa. För min generation är det som bitcherna pimpat. Är vad de talade om fiktivt? Sträck på dig! Är vad de talade om ditt liv? Då bara sträck på dig! Är vad de talade om fiktivt? Sträck på dig! Är vad de talade om ditt liv? Då bara sträck på dig! De har alltid något att hacka på, men glömmer bort att du är din pappa. Så kan du känna att det grov? Finns det någon förlorad generation? Vad jag tycker har inte stor relevans. Jag har hört det så mycket, jag nästan tror det är sant. Men jag känner mig så hoppfull när jag ser det ikväll. Så ingen kommer någonsin få ner mig på knä. Så vad för gen vi tror vi hamnar? Kommer med säkerhet förloran bli någon annan? Så alla sjung med mig om ni tror det samma. Ljudet av en segrande generation kallar.